Välkommen till Lexikon, en podcast där vi varje vecka läser in en artikel ifrån Svenska Wikipedia. Detta är ett bonusavsnitt om Norus, det persiska folkens nyårsfirande. Vi vill med detta i Lexikon-redaktionen önska alla våra persiska lyssnare ett gott nytt år. Norus är det iranska folkens nyårsdag, som infaller på vårdagsjämningen. Norus firas för att välkomna våren och solens återkomst av perser, kurder, balucher, persduner, tajiker, sasaer, hasarer, asserier med flera. Nurus är en sekulär högtid och härstammar från forniransk tid. Historiskt sett är den nära förknippad med zoroastrismen, som var statsreligion i de persiska rikena under antiken. Akemider, parter och Sassanider. För zoroastrier är Norus en helig dag. Till de religiösa bekännare som över hela världen firar högtiden hör förutom zoroastrier även kopter, aleviter och Bahajer. Norus firas samtidigt som kurderna firar Nevros, det kurdiska nyåret, vilket har samma ursprung. Mm. Bakgrund och historia. Norus infaller den 20 mars, 21 mars eller 22 mars, beroende på solens position över horisonten. Nyårsdagen överensstämmer med den första Farvardin i den persiska kalendern. År 2017 sammanfaller med år 2576 enligt iransk kejslig kalender, år 3755 enligt suroastrisk kalender och år 1396 enligt islamsk solkalender, som är officiell kalender i dagens Iran och Afghanistan. Norus är den viktigaste högtiden på året för det iranska folken och festligheterna pågår i cirka 18 dagar. Festen inleds tisdagen före nyårsdagen med eldfesten. Dagens festligheter har sin bakgrund flera tusen år tillbaka i tiden. Under akamenidertiden brukade man inför Norus göra 12 pelare av torkad lera som symboliserade årets 12 månader. Ovanpå dessa pelare odlade man sedan tolv olika sädeslag och frön som vete, korn, havre, hirs, ris, äter och sesam. Det sädeslag som växte bäst trodde man skulle ge den bästa skörden under det kommande året. Under nyårsfestligheterna brukade man sedan bära in sädeslagen och strö ut den på golven i hemmen och i den kungliga residensen i Persepolis. Under antiken firades nyåret med vin, musik och dans. Det finns kvarlevor i norra Spanien av det persiska nyårsfirandets eldfest. Den persiska musikologen Sariab introducerade Norus på den Iberiska halvön redan på 800-talet. Norus är idag nationell högtid i staterna Iran, Afghanistan, Tadzjikistan, Pakistan, Uzbekistan och i Azerbajdzjan. År 2010 erkände FNs generalförsamling den 21 mars som ”The International Day of Norus. Generalförsamlingens text beskriver Norus som en vårhögtid av persiskt ursprung som firats i mer än 3000 år. Eldfesten På kvällen mot sista onsdagen före Norus firar man eldfesten. Då man tänder brasor och hoppar över små eldar. Det är sed att äta torkade nötter och bär och en varm soppa. Man sjunger till elden och ber om dess värme och färg. Samtidigt som man hoppar över elden sjunger man följande ramsa. Min gula nyans ger jag till dig. Din röda rådnad får jag tillbaka av dig. Ramsans mytologiska innebörd är att elden botar sjukdomar. Vördnaden av ljuset och elden spelar stor roll i zoroastrismen. Av den anledningen hoppar inte iranska zoroastrier över elden, utan de sjunger och dansar kring den. Den religiösa bakgrunden till eldfesten är att man ska välkomna de avlidnas själar med värme och renhet. Nyårsduken Dagen före Noros tar man fram de saker som hör till den så kallade nyårsdukningen. Man brukar duka fram ett bord eller breda ut en duk på de mjuka persiska mattorna på golvet. Det här bordet heter haftzin, vilket på persiska betyder ”de sju saker som börjar på s”. Det som måste finnas på bordet är följande. 1. Senjed de söta stenfrukterna av det lilla trädets smalbladiga silverbuske. Ibland också kallat ryskt silverbär, oliaster eller rysk oliv. Frukten symboliserar ödmjukhet i livet. 2. Somak Det är en sur krydda och med den önskar man maten en god smak i framtiden. Sabse Som är en bricka med groddar av vetekorn, linser eller liknande. Med detta önskar man att det ska bli ett bra år med bra skörd. 4. Sib Som är ett rött äpple och symboliserar skönhet och hälsa. 5. samano, Memma som framställs av vetegroddar. 6. Sir Vitlök Detta symboliserar hälsa och kampen mot sjukdom. 7. Serke Vinäger som symboliserar omvandling. Det bör dessutom finnas sju olika sorters nötfrukter en spegel. En diktsamling av poeterna Hafes eller Ferdowsi som symboliserar kontinuiteten i den persiska kulturen. Iranska Zorastrier lägger fram Saratrustras gatasånger. Handmålade ägg. Irans flagga. En skål med levande guldfisk som symboliserar liv och rörelse. Nyårsdagen vid nyårsdagen brukar man samlas hos den äldsta i familjen och äta Nouruzs speciella mat som består av fisk med ris som har blandats med dill, persilja, gräslök och färsk vitlök så att riset blir grönt. När det är dags för det nya året brukar alla i familjen sitta runt Haft sin-bordet. Man brukar läsa dikter ur Hafes Divan eller ur Ferdousis Shamnameh. Det betyder kungarnas bok som av många anses vara Irans nationalepos. Det sägs att i samma ögonblick som det nya året börjar kommer den lilla guldfisken i skålen att sluta simma och bli blickstill för ett ögonblick. När det blir nyår önskar alla varandra gott nytt år. Sedan ger de äldre presenter eller nytryckta sedlar till det yngre. Det är en sed hos iranier att man ska besöka alla släktingar och vänner vid nyåret. Under de första fem dagarna av nyårsfesten brukar de äldre i släkten stanna hemma och de yngre besöker dessa. Sedan besöker de äldre de yngre. Nyåret är den tid på året då man träffar även dem man inte hinner träffa under resten av året. Nyårshälsningen Den persiska nyårshälsningen lyder Norus etan Anpirus vilket betyder ungefär ”må ett nya år bli lyckobringande”. Till denna fras lägger man ofta till orden ”sad salbeas”, ”in sala”, ”må du leva hundratals år bättre än det som har varit”. 13 dagen Tretton 13 dagar efter det nya året, det vill säga 2 april, infaller sista bäddar, bokstavligen bortom 13 dagen. I överförd bemärkelse ungefär bortom den trettonde dagens otur, vilket sätter punkt för nyårsfirandet. Denna dag firas ofta med fester i det fria och gärna med musik och dans. Det förekommer flera lokala och regionala varianter av traditionerna i samband med festligheterna. Religiös anknytning Nyårsfirandet har sina rötter flera tusen år tillbaka, till tidpunkten för det första ariernas bosättning på den iranska högplatån, omtalas i forntida iranska myter och legender. Innan Saratustra hulls högtiden för att helga eldens gudom, Ashan Vanishta, enligt den världsledande brittiska kännaren av zoroastrismen Mary Boyce reformerades högtiden av Zarathustra och fick en politisk anknytning när zoroastrismen blev statsreligion i det persiska riket. I antikens Persien var Norus ett sätt för zoroastrier att dyrka Masta och samtidigt ge en hyllning till livets pånyttfödelse och naturens skapelse. Noros har även en särskild religiös anknytning för zoroastrier eftersom profeten Zarathustra föddes den sjätte Farvardin som sammanfaller med nyårsfestligheterna. Den zoroastriska kalendern, som är basis för den officiella kalendern i Iran och Afghanistan, utgår från Zarathustras födelseår. Norus i Sverige sedan i mitten av 1980-talet firas Norus i ökad skala bland perser, afghaner, tajiker, pakistanier och aserer och i andra grupper i Sverige. I Stockholm hölls Eldsfesten av tradition på Järvafältet i Rissne där man firade med fyrverkerier, musik och dans. I Göteborg började man ha festen vid Delsjön, men flyttade sedan Eldfesten till Heden. Sedan år 2010 arrangerar Riksteatern Eldfesten i samarbete med olika persiska och kurdiska föreningar i Kungsträdgården i Stockholm, på Götaplatsen i Göteborg samt i Folkets park i Malmö, i Önsta Gryta i Västerås och sedan 2014 i Tornhallen i Sundsvall. Eftersom nyåret är den största högtiden för alla iranska folk, oavsett religiös eller etnisk tillhörighet, spelar den en viktig roll för samhörigheten mellan det iranska folket och för den iranska kulturen i Sverige. Det beräknas att mer än 200 000 i Sverige firar Noros. Eldfesten i Kungsträdgården i Stockholm är den största i sitt slag i världen och samlade 2013 mer än 40 000 personer. I samband med Norus brukar Sverige gästas av iranska popstjärnor såsom Sattar, Simabina, Daria Dadvar, Biyen Mortazavi och Andy, som håller konserter. Tv-programmet Miniatur sänder årligen programmet Norus Vårens ankomst, i kanal Global, före detta kanal 7, med anledning av det persiska nyåret. År 2009 lyckönskade statsminister Fredrik Reinfeldt alla nyårsfirare ett gott nytt år. Norus Pirus i en skriftlig kommuniké samt i kanal Global. Många svenska företag, däribland Tele2, Servera och Posten, brukar uppmärksamma det persiska nyåret genom reklam riktad till nyårsfirare. Andra årstidsfester Sedan urminnes tider har det iranska folken firat sina största högtider vid årstidernas växlingar nurus festen i början av den varma årstiden, det vill säga vid vårdagsjämningen, symboliserar livets pånyttfödelse. Förr tog man denna dag ut djuren på bete. Tirgan Midsommarfesten, det är vattnets fest ägnad åt fruktbarhetens gudinna Anahita, firas även till minne av bågskytten Arash, som under kung Manushers styre fastställde gränslinjen mellan Iran och Turan. Tirgan-festival har arrangerats i Solna sedan 2011, med över 30 000 besökare per år. Ni kan läsa mer om festivalen på arrangörens hemsida, www.tirgan.se. Mergan, Höst och skördefesten infaller vid höstdagjämningen. På denna dag skulle man förta in sina djur. Firas även till minne av kung Feridums seger över tyrannen Sahak. Shabbe Yalda. Festen vid vintersolståndet. Den persiska guden Mitras födelsedag symboliserar ljusets födelse. Dagens avsnitt lästes in av mig, Oskar Sundfeldt. Följ oss gärna på Twitter at eller på Facebook.com lexikompodd. På återhörande nästa vecka.